och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Idag ska jag faktiskt göra en liten pommesutmaning, hur många pommes jag kan äta på en minut, helt enkelt. Så att jag bara ska vänta in klockan, jag har gjort den här tidigare helt enkelt. Så att vi räknar här nu från 5, 4, 3, 2, 1, kör jag. En. Tre. Den är svår på. Fyra. Fem. Sex. Nio. Tio. Ja, tio pommes på en minut. Det är svårt när man ska svälja så helt enkelt. Men jag hoppas att ni gillar en video helt enkelt. Så syns vi i nästa video. Hej.